Tack, fru talman. Den 12 oktober här i år så befann vi oss här i kammaren. Jag står precis här. Statsministern står precis där. Han står nu. Jag tog då upp terrorattentatet på Drottninggatan som begicks av en person som hade fått avslag på sin asylansökan men som ändå tilläts vara kvar i landet. Och jag kritiserade statsministern för att inte göra tillräckligt för att upprätthålla en ordnad migrationspolitik och för att inte göra tillräckligt för att åtgärda problemen med de tiotusentals personer som har fått avslag men som fortsätter upprätthålla sig illegalt i vårt land. Statsministern anklagade då mig för att överdriva och sa att regeringen, citat, har en väldigt tydlig princip om att den som har fått ett nej ska återvända, slut citat. Bara några veckor efter att vi stod här sist och statsministern sa det här så meddelade regeringen att man tänker låta ett stort antal invandrare stanna i Sverige trots att de har fått avslag på sina asylansökan. Man kommer, som det ser ut, till och med låta personer som har medvetet ljugit om sin ålder och därmed lura till sig förmåner som man inte var berättigad till. Man kommer till och med låta de personerna få stanna i Sverige. Det här kommer naturligtvis att innebära ökade incitament för andra att hålla sig kvar illegalt trots att man har fått avslag. Och det kommer med allra största sannolikhet öka asyltrycket på Sverige. Min fråga till statsministern är, hur ska det svenska folket kunna lita på det som du säger här i talarstolen i riksdagen när de utfästelser och de principer som du ger uttryck för här inte tycks ha så mycket mer längre hållbarhet än mjölk? Tack för det, statsminister. Varsågod. Tack, fru talman. Ja, det är fel beskrivning utav det som har hänt till att börja dagen med. Vi vände migrationspolitiken efter årsskiftet 2015. Hösten 2015 hade vi som bekant en väldigt stark tillströmning av asylsökande, rekord. Den migrationspolitiken lades om. Vi har gjort det i en tillfällig lag. Den ska sträcka sig till juli 2019. Och när den infördes så sades det också att det skulle göras en tvåårsavstämning. Skulle den räcka hela vägen eller skulle den avbrytas 2018? Det regeringen har fattat beslut om det är att ta upp samtal med de andra partierna om detta och att den ska sträcka sig till 2019 och att vi håller i den striktare migrationspolitiken. För några få som då kom hit som minderåriga före den 24, förlåt, till och med om jag kommer ihåg rätt nu, 24 november 2015, som har fått en osedvanligt lång handläggningstid på över 15 månader eller mer. De ges då en ny möjlighet till prövning under förutsättning att man påbörjar eller har påbörjat och fortsätter studier. Som en gest till dem att, och till andra naturligtvis, inte gest utan studier är en investering oavsett var man sen hamnar i livet. Det här är inget incitament för någon att hålla sig kvar utan det är, har man kommit senast den 24 november 2015 då kan man ändå gå i den gruppen. Då får man söka enskilt. Det är ingen allmän amnesti, utan då får man den möjligheten att söka om man som sagt då kan knyta det till studier. Så det finns inget incitament för de fortsatta andra att hålla sig kvar än de som kom hit senast den 24 november och finns här i landet, nota bene. Så det är svaret på frågan, fru talman. Tack för det. Mattias Karlsson, Sverigedemokraterna, varsågod. Tack, fru talman. Alldeles oavsett vilka förmildrande begrepp och ord som statsministern använder här så kan man inte komma ifrån att det här är ett förödande förslag. All tidigare erfarenhet visar att migrationsströmmar styrs av signalpolitik. Det styrs av så kallade push- och pull-faktorer. Och vi vet att fattar man den här typen av beslut som ger en signal om att man kan få stanna oavsett om man har fått avslag, det går att ta sig till Sverige på vinst och förlust, så kommer det öka invandringen. Och en ökad okontrollerad invandring, det vet vi också nu. Det kommer innebära en ökad brottslighet. Det kommer innebära fler våldtäktsoffer. Det kommer innebära en ökad risk för terrorattentat. Det kommer innebära en ökad segregation i det här landet. Det kommer innebära en urholkad välfärd och det kommer innebära kulturkrockar. Är det verkligen värt att utsätta det svenska folket för allt detta ännu en gång bara för att kunna behålla makten tillsammans med Miljöpartiet? Tack för det, statsminister. Återigen, Sverigedemokraterna har bara ett sätt att beskriva verkligheten på, dessvärre. Det här är ingen ökad invandring. Det här är i så fall människor som finns här i landet. Som kom hit senast den 24 november 2015. De och som är underåriga då. De ges en möjlighet utav det skälet att då hade, de har fått osedvanligt långa handläggningstider. Över 15 månader. Och enligt EU-reglerna så är det egentligen 9 månader man ska. Men
Under exceptionella förhållanden så accepteras 15 månader på dem. Men över 15 månader anses inte acceptabelt, så det hänger vi upp på EU-regelverket. Men sanningen är att vi håller i den striktare migrationspolitiken. Det är det som Sverigedemokraterna också behöver se. Och det gör vi i och med att den tillfälliga lagen sträcker sig till juli 2019. Under tiden ska vi i diskussion inom Europeiska unionen också se till att vi får en mer enhetlig lagstiftning över hela EU. Så att Sverige ska inte ta ett större ansvar än andra länder i EU vad gäller migrationspolitiken.